Hejsan, idag ska jag visa er en video med några enkla workouts som man kan göra hemma. Ta jättesnabbt, man behöver inga redskap eller sånt, du behöver typ en vägg och kanske en matta att ligga på, men det är allt och hoppas ni kommer gilla den här videon. Första övningen är magcykel och den ska du köra i en minut och den här tränar de övre magmusklerna. Så här gör man bara typ sparkar med benen och ju längre ner man har benen, desto jobbigare blir den övningen och desto mer tränar man sin mage. Plankan ska man köra en minut och den är bara en jättebra övning som tränar hela kroppen. Och så här ska man göra. Försök vara lite mer strikt än vad jag var för att jag var inte helt strikt, men ja. Större båten ska vi köra i en minut. Och det här verkar kanske lite konstigt, men här kommer du behöva hjälp av en vän eller familjemedlem. Och det den personen ska göra är att typ putta dig så du kommer lite obalans medan du är i den här positionen. Och det gör att du kommer träna din mage för att hålla kvar dig själv uppe. Sen har vi squats, 45 stycken. Det här kör vi för att träna rumpa och lår och bara bygga muskler. Och det gör man så här. Sen squatställning i 40 sekunder. Det är också rumpa och lår, men man tränar det på ett annat sätt. Och det blir effektivt om man gör båda sakerna. Crazy Running Man, 30 sekunder. Jättebra benträning och lite så här overall grej som man bara springer lite crazy. Crazy Boxing Man, 30 sekunder. Armstyrka är allt jag behöver säga. För man bara ska buxa ut i luften för att träna sina armar. Springa i trappa i 3 minuter. Det här är jättebra träning för rumpan. Man springer upp och ner för en trappa. Och det här ger även bra träning åt konditionen. I och med att man springer upp och ner och är aktiv. Sittande stolen i en minut är för att verkligen få in de lårmusklerna. Och ja, man bara sätter sig mot en vägg i 90 grader. Och verkligen liksom tränar sina lår. Det var alla workoutsen. Kommentera där nere vilken som var er favorit. Och om ni vill se fler sådana här quick and easy workout videos. Så hörs vi. Hej då!